Ninja ja, de här. Nej, man kan ju fan inte göra någonting. Jag sitter och letar efter en bit här. Det är en osynlig här. Det bästa är karusellerna när man ska hitta sina items. Ja. Ja. Men det är ganska kul, jag har en full bänk så jag kan inte köpa juni som jag ville. Jag kan inte plocka upp den här heller för jag har loot contains fucking juni som jag inte kan hålla. En grej jag kan testa göra, det är att bara starta om hela spelet. Men alltså jag tror inte det kommer lösa det. För spelet kan inte ens se unitsen, Alex. Jag hade hela min bänk fylld med units, men det tog ett, unitsen i slott 2 för att lägga in nya levlar. Så spelet kan inte ens läsa unit 1. Okej. Okay. Ja, oh, jag ser allting när du startar. Du, ser du aldrig när du startar? Allt, ja, alltid på. Okej, liv. Ah, jag körde ibland. Jag menar sig på någon. Zoe. Var det bara liv och reconnected du startade om hela lig? Ja, reconnected bara. Låt. Vänta, nej, men det kom till osynligt, Felix. Men jag kan se hela mitt, så jag kan lägga alla mina items. Okej, okay, jag kanske kan se mitt eget komp, vi får pröja på det. Eller med det Markiplier. Okej, okay, min HP uppdateras inte. Men det är inte det viktigaste. Jag vill bara kunna flytta mitt fucking komp. Jag kan inte se items i typ heller. Okej, okay, jag kan se allting nu typ. Ja. Sen har mitt komp dött, så det... Okay, jag får i min hand filma allt det här, the fuck. Okej, okay, oh, jag kan inte se... Ja, oh, men fuck off, jag kan inte se min fucking board ändå. Vad hade jag tagit ut? Ska jag ta ut någonting? Nej, jag går inte in. Nej, det hjälper inte. Jag måste bara starta om varje gång man ska köpa något. Där har jag min drake, va? Ja, guys, mitt komp är borta igen. Jag måste starta om man ska lägga några items. Nej, fuck, jag borde inte ut det där. Jag borde bara lagt den, fuck. Okej, jag hann uppdatera mitt komp. Jag använder Reforger. Reforger försvann, jag fick inget item. Same. May that item rest in peace. Mitt stora problem är att jag hittar inte en serie till. Ja, men det är bara typ en blå år, för där får du en... Så fick jag någonting. Vänta, vann jag? Nej, jag vinner jag. Aj! Vad händer, Alex? Har du hittat mig, Alex? Det var så stryk, Erik. Åh, gud! Jag think. Nej, Alex, du fucking tar ut mig. Jävla elak. Jag ser ingenting, jag ser ingenting. Oh my. Ja, jag lövde mig free. Alex, du får ju dela din chans så vi kan se vad som händer. Ja. Jag är bara glad att jag kom upp i den. Ja, same though. Hade jag inte winstreakat så hårt early så hade jag inte gjort det. Okay, det här i slutändan kan jag se vad jag hade för komp i alla fall. Jag kan inte sälja mina hjul. Jag kan inte flytta dem på de tomma platserna. Ja, det är amazing. Då vill jag med det här. Vad har han för komp? Om du går in på hans board, borde du kunna se på sidan vad han har för komp i alla fall. Okej, han har mitt komp, han har fucking komp på sidan. Golden orb, yes, nothing! Okej, okay, let's fucking go, Alex. Four big things. Okej, okay. Okay, nu kan du kaosa, nu kan du se. Nu jävlar! Picka den till höger, Alex, den till höger. Okej, okay, den till höger, noten. Yeah. Där, ja. Där, den är bäst. Okej. Okay. Okej, okay, speedrun, vänta. Jag fick inte se hela min board när jag gjorde det, jag fick bara se min hand. Den recordar fortfarande, va? Streamen? Ja. Ja, gamet är över. Jag tror gamet är över. Gamet är över, ja. Du...